Nej, det är inga problem. Man kommer lättare in i det om man liksom går skolan där då. Ja, men det gör man nog. Absolut. Jag vet ju inte. Vilken dag. Ja. Ja, för det ligger ju hyfsat nära. Förr i tiden, jag vet, Sofia, hon kunde vara jättevarm. Hon går ju från oss till Sandared. Era barn ska också gå på Sandared. Och Josefin, vad roligt. Aldrig funnits i Sandared. Nej, vad roligt. Så vi var en klass emellan då, de två. Ja, vad roligt. Så vi hör ju till Sandared också. Mm. Jag tänkte att det fanns någon skola där på Viared eller någonting. Ja. Någon gång kanske det kommer, men ja, det växer ju mycket där. Har du lite svårt? Vi tycker, det är roligt att få se dig. Jag har gjort en gång förut. En gång i kyrkan. Ja, då när vi fick samla lite. Ja, för länge sedan. Ja, i höstas. Och precis när jag kunde stanna en liten stund. Ja. Då kommer du och så. Vem är som spelar där då? Vem är som spelar? Det är systern till Samuel. Jaha, okej. Okay. Samuels lilla syster. Ja, för du, ja. Du är ensam här i familjen. Ja. Vi kom förbi igår alla. För vi skulle köra upp till vårt hus. Ja. Så att då var vi alla här och hälsade på snabbt. Men idag så åkte jag själv för att... Ja. Det var bra. Så är det. Men snart, i höst, eller i mitten på sommaren kanske, kan vi samlas lite fler i kyrkan. Tycker du att det blir någon där du kan bo någonstans? Vad sa du? Kan det vara någonstans där du ska bo? Vi har fått hus i Sandared. I Sandared? Ja. Men, du har inte fått det ändå? Ja, vi har fått det. Ja. Så att de är där och fixar lite. Ja. Vi tog lite kökslådor. Ja. Bara det, sitta och sortera. Vi är så gamla nu så vi ska sitta längst fram. Jag kan bara inse att det är bra. Nej, det är så att det är svåra. Så alla är här utom. Vad är det? Jag har litat på att någon annan sköter eller. Ja. Hon är där uppe. På att hon vet vad hon ska göra. Ja. Amelia eller Amelia? Är hon det här? De kommer simmande sen. Ja. Här skulle inte förvåna mig. Det var det med micken. Titta eller så. Kommer en dykare dyker upp. Nej, men det. Jag tänkte inte på det. Det var lite Josefin. Jo, de kom väl också? Vi hade väldigt bra. Ja. Är det någon där uppe? Mm. Jag ser inte till dem här. Du är väldigt vacker med bakgrunden. Ja, kan vi fatta det? Mycket tilltalande. Jag tänkte att man behöver inte säga något idag, utan man lyssnar bara på... Ja. Naturen. Ja. Av naturen. Och vi bara säger ja, säger vi. Ja. Och så går vi hem. Ja. Det räcker. Nej, ja. Välsignelsen måste vara med också. Ja, det måste vara med. Det är ingen annan som ska göra det. Nej, tror jag inte. Jag kom på det att vi hade glömt tändstickorna, men du är... De låg där under. Ja. Dig. Jaha. Jag hade lagt i det. Mm. Ordningen är det. Ja. Ja, det är jättefina. Ja, de får slita lite. Kameran så att hon går tillbaka. Jag tänkte att början ska gå in. Nej, jag vet inte var jag ska sitta. Mm. Jag vill inte sätta mig framför henne. Nu ser ni klaga på solen. Thank you.
Varsågod och sitt. Så ska vi få sjunga tillsammans. Det går en väg mot framtiden. Idag samlats här på denna underbara plats för att dela en stor glädje och lycka. I vår gemenskap och i Guds närvaro vill Elin Wallöv och Samuel Sadig bekräfta sin kärlek till varandra. Vi har samlats till en gudstjänst för att be om Guds välsignelse över er. Och vi är alla lyckliga vittnen till detta. Äktenskapet är en Guds gåva. Till människors hjälp och glädje. Till inbördes stöd och fördjupad samhörighet. I ljusa och mörka dagar. Att leva som man och hustru är att leva i förtroende och kärlek. Dela ansvar för varandra
och hemmet tillsammans ta emot och fostra sina barn och att troget stå vid varandras sida. Så kan hemmet bli en trygg plats för gemenskap och ge kraft att tjäna medmänniskor. Vi ber tillsammans. Gud, du är kärlekens Gud. Underbart har du skapat oss som man och kvinna. Av din kärlek kan vi nu leva och vi får älska. Vi prisar och tackar dig för denna underbara dag. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Så ska vi få lyssna till Sven som ska få läsa bibelord för oss. Jag ska läsa Matteus evangeliet 19, vers 4-5. Han svarade, har ni inte läst att skaparen från begynnelsen gjorde dem till man och kvinna? Och sa, därför ska en man lämna sin far och mor och hålla sig till sin hustru och de två ska vara ett kött. Nu ska jag läsa Psaltaren 23, den gode herden, en psalm av David. Herren är min herde, mig skall intet fattas. Han låter mig vila på gröna ängar, han för mig till vatten där jag finner ro. Han vederkvicker min själ, han leder mig på rätta vägar för sitt namns skull. Om jag än vandrar i dödsskuggans dal fruktar jag intet ont. Ty du är med mig, din käpp och din stav, det tröstar mig. Du dukar för mig ett bord i mina ovänners åsyn. Du smörjer mitt huvud med olja och låter min bägare flöda över. Idel godhet och nåd ska följa mig i alla mina livsdagar och jag ska bo i Herrens hus evinnerligen. Då får vi stå upp allesammans. Fråga först dig Samuel. Inför Gud och denna församling frågar jag dig Samuel Sadig. Vill du ta emot Elin Wahlöf som din hustru och leva tillsammans med henne som make och vän? Vill du älska henne, respektera henne som din jämlike, dela med henne glädje och sorg, medgång och motgång och vara henne trogen till livets slut? Fråga dig Elin. Inför Gud och denna församling frågar jag dig Elin Wahlöf. Vill du ta emot Samuel Sadig som din man och leva tillsammans med honom som maka och vän? Vill du älska honom, respektera honom som din jämlike, dela med honom glädje och sorg, medgång och motgång och vara honom trogen till livets slut? Dessa ringar ska vara era tecken på er kärlek och trohet till varandra. Och nu ska vi få höra era löften. Elin, jag älskar dig. Elin, jag älskar dig.
Jag tar emot dig. Jag tar emot dig. Som en gåva från Gud. Som en gåva från Gud. Jag vill dela. Jag vill dela. Glädje och sorg. Glädje och sorg. Med dig. Med dig. Och vara dig. Och vara dig. Trogen till livets slut. Trogen till livets slut. Som ett tecken. Som ett tecken. På vårt äktenskap. På vårt äktenskap. Ger jag dig denna ring. Ger jag dig denna ring. Samuel, jag älskar dig. Samuel, jag älskar dig. Jag tar emot dig. Jag tar emot dig. Som en gåva från Gud. Som en gåva från Gud. Jag vill. Jag vill. Dela glädje och sorg. Dela glädje och sorg. Med dig. Med dig. Och vara dig. Och vara dig. Trogen till livets slut. Trogen till livets slut. Som ett tecken. Som ett tecken. På vårt äktenskap. På vårt äktenskap. Ger jag dig. Ger jag dig. Denna ring. Denna ring. Ni har nu ingått äktenskap med varandra. Och bekräftat det inför Gud och inför denna församling. Ni är nu man och hustru. Gud vare med er nu och för alltid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Och nu får ni kyssa varandra. Varsågod och sitt. Jag vet att du sover, känner värmen från din hud. Bara lukten gör mig svag, men jag vågar inte väcka dig nu. Jag skulle ge dig allting du pekar på, men bara när du inte hör vågar jag säga så. Jag kan inte ens gå utan din luft i mina lungor. Jag kan inte ens stå när du inte ser på. Och genom skinligt grå
Låt oss nu be tillsammans för er. Gud, jag tackar dig för denna underbara dag. Tack att vi får stå här mitt i din skapelse. Mitt i din underbara natur. Och vi får glädjas över Elin och Samuel. Vi får be om din välsignelse över deras framtid, deras liv tillsammans. Vi får be om att du, Herre, ska leda dem, Herre, beskydda dem och bevara dem, Herre. I livets alla skiftningar, Herre. Vid livets alla vägskäl, Herre. Så ber vi om din ledning, Herre. O Herre, bevara deras hjärtan, Herre. Håll dem nära varandra och nära dig på ett underbart sätt. Välsigna deras hem, Herre. Låt få en plats av din underbara härlighet och din helige andes godhet. Tackar dig för det. Och så ber vi om din välsignelse nu över dem. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och ger er frid. I Faderns, Sonens och den helige andes namn. Amen. Amen. Vilken underbar dag. Det är en stor glädje att få dela den med er. Och jag är helt övertygad om att det finns ett stort brett leende i himlen i denna stund. En Gud som fäller glädjetårar över att två av hans älskade barn nu vill ge sig till varandra och älska varandra. Och leva utifrån den kärleken som han ger och har gett till oss. Att leva tillsammans, det är ju som att bli bästa vänner. Den egentliga kärnan i vänskapen är ju att man lika gärna delar sin väns lidanden som man delar sin väns glädje. Att man tar del av varandras funderingar, intressen och drömmar. Det var någon som sa så här vist: när vänskapen slagit rot, det vildaste stormar den står emot. Ordet radikal, det kommer från ordet att vara rotad. Det verkar som att vänskapens rot ger plats för hängivenhet och passion. I Gamla testamentet kan vi läsa om Rut och hennes vänskap och överlåtelse till Naomi. Och när vi läser de här verserna så kan vi på något sätt se framför oss om hur hon med hela sin kropp liksom brister ut i sin längtan. Hela hjärtat bultar i de här verserna i Ruts första kapitel. När Rut säger: tvinga mig inte att överge dig och vända tillbaka. Dit du går, går också jag. Och där du stannar, stannar jag. Ditt folk är mitt folk och din Gud är min Gud. Det är som om, när jag kommer från Malmö, skulle någon säga: din mamma är min mamma. Något liknande. Här uttrycks verkligen en närvaro. Och kanske där ligger hemligheten i att ständigt växa i vänskapen till varandra. Det finns en festlig berättelse om detta. Om en fru Larsson som märkte att hon frös på kvällen när hon skulle lägga sig. Och då sa hon till sin man så här: när jag var liten och frös så brukade min mamma hålla om mig, sa hon. Och då sa mannen: det är mitt i natten, ska vi verkligen ringa henne nu? Det här är verkligen att vara närvarande, att bjuda in någon i sitt liv. Och det är stort att möta en kärlek som vill ens eget bästa. Den kärleken från Gud och kärleken som vi får från varandra, den kan ge olika reaktioner hos människor. En vanlig reflex är tyvärr flykten. För man har fått smaka på någonting som man kanske nu har blivit rädd att förlora. Men fly, det är inte att vara närvarande, utan det är att stanna kvar. Det var en finsk poet, ni kanske vet att jag har en finsk bakgrund. Finsk poet som skrev så här vackert: säg till om jag stör så går jag.
Du inte bara stör, du rubbar hela min existens. Välkommen in. Välkommen in i mitt liv. Välkommen in i varandras liv. Men med vår närvaro här idag så vill vi säga att vi vill vara delaktiga. Vi vill välsigna er i ert äktenskap och i ert gemensamma liv. Vi är era vittnen idag. Och Guds välsignelse har ni. Och ni har också vår välsignelse. Så Gud välsigne och bevare er. Amen. Och som en avslutning så vill jag lämna över ett enkelt vigselbevis till er som ni kan välja att rama in eller vad ni vill göra med det. Ett diplom som du sa Samuel över den här dagen. Att ni klarade det så bra. Så Gud välsigne er. Och då ska vi få sjunga tillsammans igen. Sången Din trofasthet.
can see the world is waiting up for me that I call my own. Through the dark, through the door, through where no one's been before, but it feels like home. They can say it all sounds crazy. They can say I've lost my mind. I don't care, so call me crazy. Colors fill my head. A million dreams are keeping me awake. I think of what the world could be, a vision of the one I see. A million dreams is all it's gonna take. A million dreams for the world we're gonna make. There's a house we can build. Every room inside is filled with things from far away. The special things I compile, each one there to make you smile on a rainy day. They can say, they can say sounds crazy. They can say we've lost our minds. I don't care if they call us crazy. Run away to a world that we design. Every night I lie in bed, the brightest colors fill. A million dreams are keeping me awake. I think of what the world could be.